Hej på er och välkomna till en ny video. För ett tag sedan så lade vi upp en bild på vår Instagram-story på ett paket där vi bad er att gissa vad paketet innehöll. Och flera av er så gissade ju faktiskt rätt, nämligen 2 hemsökta dockor. Ja, 2 till. Vi har ju som sagt 2 hemsökta dockor redan tidigare. Leandra och Vivian som vi har presenterat på kanalen för det börjar bli ett ganska bra tag sedan, men videon finns på kanalen om du är intresserad att se information om dem också. Det var jätteintressant att läsa era gissningar. Ni hade gissat på väldigt spännande saker, bland annat då olika hemsökta föremål, och vissa hade specifikt gissat på en hemsökt docka eller flera. Och ja, vi hade ju inga egentliga planer på att skaffa fler hemsökta föremål överhuvudtaget. Nej, egentligen. Precis. Alltså det kom ju egentligen ganska spontant, den här tanken hos oss. Alltså sedan vi skaffade Leandra och Vivian så har vi ju fått frågan många gånger om vi kunde tänka oss att skaffa fler hemsökta föremål i framtiden. Men för tillfället, eller i alla fall då, så kände vi oss väldigt nöjda liksom, så som det var då, och det var ju nytt för oss det här med att ha hemsökta föremål. Och det är det ju fortfarande, men ändå så ligger ju alltid en nyfikenhet där i bakgrunden och pyr lite. Alltså tanken blev ändå lockande och man började fundera att hur hade det varit att ha ännu fler hemsökta föremål i sitt hem. Så vi började ju fundera lite mer och mer på det ändå, och kanske jag mest kollade runt lite på nätet vad som fanns, olika hemsökta föremål eller kanske mer specifikt dockor då. Och jag hittade ju ganska många intressanta annonser, men inte direkt någon som jag fastnade helt 100 för. Nej, det är ju faktiskt en grej som vi tycker är väldigt viktig för oss i alla fall, att man ganska, liksom på ett relativt tydligt sätt känner dragningskraften eller liksom, bandet till föremålet på något sätt, att man faktiskt då skaffar ett föremål som man känner att man har någon form av koppling till på något sätt. Ja, det tror jag är jätteviktigt, och efter lite tid, det gick tid och vi kollade runt lite mer på nätet, så hittade vi faktiskt då 2 annonser på just de här dockorna. Den här bredvid mig, det var egentligen Celestine. henne du hittade först egentligen. Ja, precis. Celestine och senare också Vanessa. Och det råkade sig faktiskt så att de här 2 dockorna så kommer från samma försäljare som vi köpte Vivian och Leandra ifrån. Så det var ju väldigt intressant, och jag visste faktiskt inte det till en början då jag drogs till de här. Eller du också kände ju en alltså jag dragningskraft. kände igen kanske, nu har jag ju fått lite erfarenhet av det här att bo och leva tillsammans med hemsökta föremål och vad hela den grejen går ut på, och när du kände lite dragningskraft till Celestine och hela den grejen, så var jag ju direkt mer öppen för att ta det till mig, kolla runt, och igen så väcktes ju det här intresse kring att kolla runt lite vad som finns, och för att göra en lång historia kort så det blev 2 helt enkelt, för att jag kände ju då igen också lite dragningskraft, eller inte så lite heller, utan det var liksom dragningskraft till den här dockan, det här föremålet, och du hade väl sett henne scrolla förbi redan innan, men och känt någonting, men det var kanske jag som tog upp liksom det på allvar med Vanessa. Ja, och när vi började läsa i den här beskrivningen till de här dockorna så insåg vi ju att det var då som sagt samma ägare som hade haft Vivian och Leandra, och det tycker vi ju redan var väldigt intressant. Väldigt intressant att hon fortfarande har föremål. Jag tror att det var så att hon släpper ifrån sig de här föremålen i långsam takt när hon själv känner att hon är redo, och när föremålen och energierna kopplade till dem också
liksom på något sätt för henne meddelar att de också är redo att komma till ett nytt ställe, ett nytt hem. Och det kändes ju ändå ganska tryggt skulle jag säga, eftersom det här verkade vara en väldigt seriös och pålitlig försäljare, så det blev så att vi faktiskt köpte 2 till hemsökta dockor av henne, och jag tycker det är väldigt fascinerande att de här dockorna antagligen har bott tillsammans med Leandra och Vivian då under många, många år. Ja, och väldigt intressant också att vi under den tiden som vi hade enbart Leandra och Vivian så har vi fått massor av jättespännande och intressanta bevis och kommunikation med energierna kopplade till dem, och vi har haft dem med oss på föreläsningar. De är väldigt blyga men också har visat sig vara ganska nyfikna på publiken på olika sätt. Och den här videon så gör vi då för att presentera Celestine och Vanessa lite för er också och berätta lite om deras bakgrundshistoria och lite som vi berättade nyss, våra tankar kring varför vi valde att skaffa de här föremålen. Kanske främst då för att det på något sätt kändes lockande att få fler erfarenheter och lära sig mer om hemsökta föremål, och också liksom för att se hur vi kan samspela och leva tillsammans med de här energierna. Att det kändes ändå väldigt rätt skulle jag säga. Vi hade båda en stark dragningskraft och kände att vi vill ge dem här ett nytt hem här hos oss. Men jag tänker att innan vi berättar och går in på föremålens historia och detaljrikedom allt för mycket, så tänker jag att vi ska lämna en liten stund för er som tittar på den här videon och eventuellt känner någon energi kring de här föremålen på något sätt. Så ta en liten stund och känn in om du har känningar och är sån att du kan känna föremål via video på det här sättet. Så innan vi går vidare så vi tar en stund och kommentera jättegärna redan här. Pausa videon och gå ner och kommentera vilka känningar eller indikationer du får. Får du bilder, får du känslor, får du vad som helst. Vi är jätteintresserade för att många som såg presentationsvideon också med Leandra och Vivian så fick känningar av olika saker och kommenterade, så att jag tänker att vi gör likadant här. Så ta en liten stund och gå ner i kommentarerna och kommentera om du känner någonting, så fortsätter vi alldeles strax. Jag tycker att vi testar ännu en intressant grej i den här videon. Vi har, som ni kanske ser redan, så har vi 2 EMF:er här framför dockorna. Och vi tänker att vi knäpper igång dem och ser om dem på något sätt, om dockorna eller andarna som är kopplade till de här dockorna vill bekräfta någonting som vi berättar kring deras historia. Så jag tänker att vi knäpper igång de här, och jag kan ju säga det redan nu också att vi har inte igång något wifi-nätverk, vi har inte igång mobildata på telefonen, de är i flygplansläge. Så och inte ens i närheten. Vi har ingenting i vårt hem som strålar ut någon form av strålning. Vi har inget wifi-nätverk här hemma igång, och telefonerna är som sagt försatta i flygplansläge, och inget annat heller som går
strålning liksom på det sättet. Så inget yttre borde kunna påverka de här, och nu ser vi inte själva heller. Jag ska kolla bara så den är igång. Den är igång, ja. Jag kan kolla den här också, för jag klickade bara igång den så här snabbt. Ja, de är igång, men vi har ingen aning om det kommer utslag på de här, för att det finns lite intressanta detaljer kring EMF-utslag och de här energierna som vi kan berätta alldeles snart. Men jag tänker att ni får hålla koll på de här mätarna under resten av den här videon, så ja, får vi se helt enkelt. Och vi kan ju säga åt Celestine och Vanessa att ni får jättegärna gå fram till de här EMF-erna och bekräfta om ni vill kring det vi berättar, eller det som vi har fått höra om de här personligheterna eller de här andarnas historia. Det som vi har fått höra om Celestine är att den här försäljaren då, som har haft henne under många års tid, köpte henne i en liten stad för ganska många tiotals år sedan. Och den här dockan ska då ha varit tillverkad år 1992. Så en lite modernare kreation, eller ande också eventuellt. Så det är ju ganska intressant att vi valde en energi eller ett föremål som inte är allt för gammalt. Liksom energin kopplad till det här föremålet borde ändå förstå kanske vår moderna vardag på ett annat sätt än exempelvis en som är flera hundra år gammal. Och till den här dockan då så ska en flicka vara kopplad enligt vad vi fick höra av den här försäljaren. Och den här flickan ska ha gått bort som ett barn redan i väldigt ung ålder då. Och den här själva dockan så hade hon faktiskt ägt själv. Hon hade fått den av sin morbror. Eller farbror, nu är jag morbror lite eller farbror, osäker. nu blev jag lite osäker, ja, men han jobbade i alla fall som kringresande hantverkare. Precis, ja. Och den här flickan då så var faktiskt, eller hon blev föräldralös. Och det är lite oklart, vi känner inte till om den här farbrorn eller morbrorn tog hand om flickan, eller om han bara annars gav den här dockan åt henne. Det är lite oklart om de bodde tillsammans. Oklart om han gav den under ett besök eller om de bodde tillsammans på något sätt. Men antagligen så har ju den här flickan gått bort någon gång tidigast år 1992 eller senare. Och hon fäste sig då vid den här dockan eftersom det var ett föremål som hon hade hållit väldigt kärt och tyckt väldigt mycket om. Den här förra ägaren då så berättade att hennes namn var Celestine, och det är vi ju inte helt 100 på ännu. Det har vi inte fått någon bekräftelse av den här energin ännu. Nej, så de här dockorna är ju, eller de här föremålen är ju fortfarande ganska nya för oss, och igen så är de var namngivna när vi fick dem till oss, men vi är igen osäkra på om det är namnen på energin kopplade till dem eller om de liksom bara är namngivna, och vi har inte fått någon tydligare indikation på vad som stämmer, om det är sant eller inte och vad som stämmer. Och jag hoppas att vi med tiden kanske kommer få lite mer indikationer på om det faktiskt var deras riktiga namn. Och vi kommer i alla fall att kalla dem för Vanessa och Celestine eftersom det är de namnen som den här förra ägaren berättat till oss. Och Celestine då, så hon är en väldigt så här välvillig, god och tröstande ande enligt den här försäljaren. Och hon påminner mig väldigt mycket om Vivian, kanske därför för att de har så liknande personligheter. Så det var ju kanske en av orsakerna till att jag fastnade för just henne. Den här försäljaren så beskrev henne som en väldigt omtänksam ande som vill liksom visa sitt stöd i svåra livssituationer, och att hon liksom hjälper både levande personer och, ska vi kalla det, vilsna själar eller vilsna energier. Ja, så det där är en ganska intressant grej faktiskt, att förra ägarinnan har upplevt den typen av mystik kring henne.
Och hon köpte henne i en liten stad från en liten butik och kände genast den här dragningskraften som vi också gjorde när vi såg henne i den här annonsen. Ja. Och den här förra ägaren har faktiskt haft väldigt spännande upplevelser kring Celestine. Verkligen. Bland annat så ska hon ha hört viskningar kring den här dockan och också ljudet av vaggvisor. Det tycker jag är väldigt intressant. Ja. Och en annan ganska, ska vi kalla det ändå, ganska kuslig grej är att hon beskrev det som att hon har hört när den här dockan har vridit på sitt huvud. Ja, hon har ju, eller båda de här dockorna har ju sån här gammaldags porslinskroppar och man kan ju lite så här böja på de här olika kroppsdelarna, huvud och armar och så vidare. Och hon skrev och berättade faktiskt att hon har upplevt flera gånger nätter att Celestine vrider på, hon har hört ljudet av det här lilla knärrandet som uppstår när hon vrider på sitt huvud och tittar mot den här förra ägarinnan för att titta att hon sover tryggt. Alltså, hon har ändå upplevt det som en trygg grej, en varm upplevelse, även om man kan tycka att det upplevs lite obehagligt. Alltså lite kusligt ändå, men väldigt spännande. Ja. Jag tycker ändå det hade varit rätt fascinerande att få liksom bevittna det här. Vi har ju hört en del märkliga ljud kring de här, lite knarrningar och sånt, men inte liksom på det sättet att vi hade märkt att huvudet har vridit på sig. Att det kan vi inte med liksom säkerhet bekräfta att de faktiskt rört på sig på något sätt. Alltså vi har inte liksom upplevt att huvudet har bytt position eller någonting i den stilen än i alla fall. Som sagt, de här föremålen är rätt så nya i vårt hem. Det kan hända att vi upplever saker längre fram. Det var det också med Leandra och Vivienne när vi tog hem dem i vårt hem, så tog det ett antal veckor innan vi började försiktigt få kommunikation med dem också. Vill du berätta lite mer om Vanessas historia och vem hon var? Det är ju förstås också lite dolt i mystik och dunkel det också. Man kan ju inte med säkerhet säga allting, men det vi har fått till oss av förra ägarinnan, det är att energin kopplad till den här dockan ska ha varit en 21-årig kvinna faktiskt, så att inget barn den här gången utan en kvinna. Det tycker jag är väldigt intressant att vi numera har liksom en vuxen ande här hos oss, att liksom se skillnaderna i kommunikation eller hur det skiljer sig från att kommunicera med andar av liksom barn. Och hon ska ha levt under 1870-talet eller gått bort under 1870-talet när hon själv var 21 år. Och kanske det mest intressanta eller det mest framstående informationen kring Vanessa är att medan hon levde så har hon varit medial, eller hon har varit en siare. Alltså väldigt spännande. Ja, så hon sägs ha väldigt starka mediala förmågor även nu i andeform, liksom kopplad till den här energin. Och hon ska då ha kunnat förutsäga saker som kommer att hända, stormar, hemligheter. Hon liksom kan ge tydliga visioner åt sin ägare. Så det är någonting den här förra ägarinnan har fått väldigt tydligt av Vanessa, och vi kommer in på det alldeles snart. Vi har själv upplevt redan ganska intressanta indikationer som vi tror är kopplade till just hennes mediala förmågor. Den här förra ägaren så beskriver Vanessa som en välvillig ande, men att hon är mer, ska vi ändå kalla det krävande kanske på det sättet att hon vill kommunicera ofta, hon vill framföra sina budskap och visioner. Hon vill helt enkelt att man lyssnar på det hon har att säga. Så
det stod också faktiskt i annonsen att det inte är rekommenderat att man köper henne om man är nybörjare. Men vi kände väl ändå oss så pass säkra på det här då vi ändå har 2 hemsökta dockor från förut och utforskade paranormala ganska mycket, så vi kände ändå att det kunde vara liksom intressant att försöka se vad den här formen av kommunikation eller liksom visioner och budskap kunde ge oss. Så otroligt intressant, och vad kan vi annat berätta? Som sagt, jätteviktigt igen att de här energierna som vi tog till oss och tog hem i vårt hem, att de är goda. Det som vi kan ännu nämna om Vanessa så var att den här förra ägaren så köpte henne från någon slags egendomsförsäljning som man hade i en gammal herrgård, en viktoriansk herrgård tror jag det var. Och att när hon kom in i det här huset så kände hon en stark dragningskraft till ett av rummen och hon hörde liksom hur någon viskade hennes namn faktiskt. Och hon gick in till det här rummet och där stod den här dockan då, Vanessa. Och hon hade med sig en EMF-mätare. Jag antar att det är någonting hon brukar ha med sig när hon liksom letar efter hemsökta föremål. Ja, hon är också, som vi har förstått det, medialt öppen själv och har kanske fler verktyg att känna in de här föremålen på ett lite mer utförligt sätt än vad vi själva har ännu. Ja, precis. Och det som hon upplevde då var att den här EMF-mätaren började liksom flickra och gå upp mot rött när hon rörde vid den här dockan. Hon beskrev det som att hon fick en enorm dragningskraft i henne. Och hon sa också att det var det enda föremålet som hon köpte från det här huset som var just dockan. Så det var ju en väldigt intressant historia också att hon kände någonting så pass tydligt redan då. Ja. Och hon berättade också om Vanessas bortgång. Hon hade inte så mycket att berätta kring det. Det var väldigt mycket så här oklarheter kring hennes bortgång. Hon sägs ha gått bort under väldigt så här mystiska omständigheter och vi fick berättat till oss att det antagligen handlar om att Vanessa då kan ha vetat för mycket om någon viss person eller att hon liksom vägrat hjälpa fel person som liksom ville ta ut sin hämnd på henne på något sätt. För att den här förra ägaren så beskrev det som att medan hon levde så hjälpte hon familjer. De kom till henne och bad henne till exempel att kommunicera med bortgångna anhöriga. Eller helt att enkelt ge visioner om om framtiden, vad som komma skulle liksom, hur kommer den situationen att se ut? Kan hon säga någonting om den här händelsen som familjen eller personerna som kom till henne var oroliga och funderade över? Det var ju en tid när många män jobbade till sjöss och så vidare. Det kunde ta åratal innan de kom hem igen. Kanske ville de veta hur det var. Kommer de att komma hem? Kommer de att överleva? Och så vidare. Mycket sånt, eventuellt. Ja, så det var ju liksom lite oklart då hur hon gick bort och kanske exakt vilket årtal. Om det var då runt 1870-talet antagligen. Och den här förra ägaren så beskrev det då som sagt som att hon fick en känsla av att det hade hänt någonting åt Vanessa. Ja, någonting som vi inte riktigt vet, att hon kan ha blivit bragd om livet. Så lite likt Leandras berättelse att hon ska ha omkommit under lite mystiska omständigheter i en alltför ung ålder. Jag vet inte då liksom om det har någon koppling till att, för jag drogs ju till det här föremålet redan långt innan jag kände till minsta lilla information om henne. Alltså det känns ju som att de här energierna ändå har personligheter som
tilltalar oss just att de är välvilliga, de är omtänksamma och goda, och det känns ändå väldigt tryggt att ha dem i sitt hem, tycker jag hittills, och jag hoppas ju och tror att det fortsätter så. Jag hoppas att de kommer att trivas här med oss. En liten detalj faktiskt kring Celestine. Under de första dygnen som vi hade henne hemma så minns jag att vi båda kände oss lite så här, jag sa att vi känner oss obekväma i vårt eget hem. Det var någonting de första dygnen med Celestine och hennes blick, eller någonting med henne som gjorde att, man fick en lite märklig känsla av att man var lite obekväm, men jag tycker att det har liksom lagt sig. Ja, det har lättat, men jag kan hålla med, alltså det kändes liksom som att man var, jag vet inte heller om jag skulle kalla det bevakad, men någonting ditåt, alltså att man var påtittad kanske, man kände att någon kollade lite på en och vad man liksom höll på med, kanske på ett nyfiket sätt, men i alla fall. Vi är ju ändå främlingar för varann, eller har varit det under en tid, och vi känner ju inte till allt för mycket om varann ännu. Det som vi har upplevt hittills under den här korta tiden som vi haft dem, så är vi har sett faktiskt, speciellt du har sett så här konstiga ljusfenomen på väggarna och skuggor. Ja, alltså skuggfigurer av olika slag. Nu låter ju det här igen väldigt kryptiskt, eller liksom svårförstått för dem som inte tidigare har upplevt någonting. Och jag är ju också så här sunt skeptisk i grunden, och jag kan inte heller påstå att jag är så väldigt medialt öppen ännu, skulle jag själv påstå. Men jag har börjat uppleva någon form av skuggfigurer som jag kan då och då skymta i ögonvrån. Eventuellt, jag kan ju inte säga med helt säkerhet liksom att vad det beror på eller vad det är jag upplever. Men i komplement till det så har jag också börjat få små, ska jag kalla det, visioner. En grej med Vanessa är ju också att hon kan påverka i drömmar och visioner, och det här är någonting som jag tycker att jag har känt av till viss del. Vi har några konkreta exempel på när jag har fått faktiskt visioner, så som jag uppfattade i stunden när jag fick den till mig, att det här är en vision av Vanessa, som sen också visar sig vara helt korrekt. Alltså väldigt intressant ändå. Jag tycker inte att jag fått liksom uppleva någon tydlig vision hittills. Det känns som att det varit kanske mer riktat till dig. Jag tror att det har hänt 2 eller 3 gånger under den tiden som vi har haft Vanessa här hos oss, att jag har fått någonting till mig som jag kan tyda som en vision eller dröm, båda delar, och sett lite saker. Så det är otroligt intressant, men samtidigt lite, det skrämmer, samtidigt som man är nyfiken på vart det kan leda. Vi har ju dessutom också fått väldigt tydliga indikationer på just EMF-mätarna när vi placerat dem på det här sättet nära dockorna, och förstås stängt av mobilerna eller liksom lagt på flygplansläge och stängt av allt wifi och sånt, att vi har ändå fått väldigt intressant kontakt. Det som den här tidigare ägarinnan berättade just om kring Vanessa, det är att hon använde sig också av EMF-mätare i viss utsträckning. Och hon hade fått pulserande utslag kring Vanessa vid olika tillfällen. Och de första dygnen eller veckorna så tyckte vi att det var väldigt lugnt kring de här, men sen har vi försökt öppna upp och kommunicera mer och mer förstås, och under ett av de här tillfällena så fick vi väldigt intressanta, tydliga, pulserande indikationer kring Vanessa. Så det bekräftar ju liksom det som förra ägarinnan har
också berättat och varit med om så otroligt intressant, för att det fanns verkligen ingenting i den situationen heller som jag tycker att kunde ha gett falska indikationer på det sättet som vi upplevde. Ja, verkligen. Det var otroligt häftigt och jag hoppas att vi får uppleva mer av den sortens kommunikation. Och det är också extra intressant eftersom det stod i båda annonserna till dockorna att de gärna gör sig hörda just via EMF-mätarna. Ja. Och när det gäller dockorna som vi har sedan tidigare, eller andra och Vivian, så har vi aldrig fått, tror jag, EMF-utslag i närheten av dem. Nej. Jag tror inte vi har fått det en endaste Alltså gång de kring kommunicerar jättegärna genom PRSen. och PMBn. PMBn eventuellt Ja. och lite sånt, men aldrig via EMF-utslag på det sättet som vi har fått med Vanessa eller kring de här dockorna. De står oftast ganska nära intill varandra. Så det tycker jag ju är häftigt att från att vi inte har fått något alls på EMF-erna här hemma till att vi börjar få mycket kontakt på EMF-erna när vi har välkomnat de här nya dockorna i vårt hem. Nu har vi ju inte alls själva sett EMF-mätarna i bild under den här stunden, så det blir otroligt intressant att själv se materialet om de på något sätt har indikerat på någonting. Det kan ju hända att de är lite så här blyga också. Vi har försökt förklara varför vi gör den här videon och lite sånt som vi tänker kring det åt dem och liksom berättat lite vad vi gör och hur vi tänker. Vi försöker ju ändå alltid humanisera de här energierna och vara väldigt respektfulla, och alla föreläsningar och allt vi gör kring de här energierna så gör vi med deras liksom tillåtelse och på deras villkor, tycker vi. Försöker i alla fall. Så, och förstås, vi är lite obekanta med de här 2 nya energierna ännu, så det är lite svårt att med exakthet säga hur de vill kommunicera framöver. Men med det sagt så, vi ville väl helt enkelt lite berätta och reflektera med er. Och skriv jättegärna en kommentar om du får någon speciell känsla kring någon av de här. Och kommentera gärna också om du vill se oss göra en utredning kring Celestine och Vanessa. Det tycker jag själv hade varit jätteintressant. Ja. Vi har ju testat lite redan så här utan att filma, men kommentera gärna om du vill se en filmad utredning framöver. Så det blir intressant att se hurdan kommunikation man eventuellt kan uppleva kring de här framöver. Vi kan också flika in att vi också har flyttat till ett annat hem under vintern och under den tid innan vi skaffade de här, så att alla de här 4 energierna nu som vi har hos oss så är också kanske lite obekanta med vårt nya hem ännu. Men vi hoppas att de ska trivas här tillsammans med oss och att vi får veta lite mer om dem med tiden. Och tack för att du har tittat på den här videon och hoppas att du tyckte att det här verkar spännande. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal om du inte redan gör det. Och så får du jättegärna hypa videon om du vill och som sagt lämna en kommentar. Det är jätteintressant att läsa allt som ni skriver in till oss. Så ses vi i nästa video på kanalen. Hej då! Hej då!